Det händer någonting där. Hur gör vi då? Då ska jag gå till allmogen här. Finns du med? Jag hade tänkt att ta upp ärendet med högkostnadsskyddet för kvinnliga mediciner. Östrogen tänkte du på? Östrogen, ja.
men däremot för äldre kvinnor då att få den här och vi som små. Vi säger PC, en prostatatest. Ja, alltså.